Axel, hur nöjd är du med den här tacklingen du sätter in i första läget? Fattar du då hur, vilket härligt läge du skulle få som en konsekvens av den? Nej, jag gick bara dit. Jag brukar inte tacklas i vanliga fall, men jag såg läget då. Han föll ganska hårt, så fick jag en bra möjlighet. Man får aldrig tveka när man ser ett bra läge att tacklas, eller? Ah, inte precis. Du, och sen blev det ju mål där. Blev dina tveksamheter, känns det som, när du får läget? Du visste nästan vad du skulle göra. Ja, men han sitter där vid högra stolpen, så det är öppet på andra sidan. Jag bara skjuter. Du, vi pratade här om det faktum att ni har förlorat två år i rad mot just Stockholm i semifinalen. Hur mycket pratar ni om just det här mentala, att gå ut och verkligen ge er chansen att vinna? Nej, men klart vi pratar att vi vill åka ut tre år i rad mot Stockholm. Vi tar in och gå ut och visa att vi också kan spela hockey. Vi tycker precis att det är precis det vi gör. Du, vilka möter du helst i final imorgon? Jag tycker det ska bli roligt att möta Göteborg och sätta dem på plats också. Det är bara ta alla storslagslag nu. Det är lika bra, va? Ja. Du, tusen grattis. Bra match och lycka till i finalen. Tackar. Tack vare en viss Petter Mäkitalo. Det blev bara tre mål för dig idag. Ja, det var skönt att vi kunde vinna till slut idag. Så, ja, det var riktigt skönt. Men vilken fantastisk avslutare du är. Vilka mål du gör. Ja, det kändes bra idag. Fick dit dem. Titta på de här och kommentera gärna. Ja, där tog jag på teken och jag sköt direkt där. Och, ja, friläge där tog han. Ja, drog målet sen och då. Nu är du TV-puckens främsta målskytt i år. Hur ser du på det? Ja, det är kul, men ja, det är viktigt att laget vinner. Så, ja, det blir bra. Ja. Avslutningsvis, vad bra ni var i andra perioden. Ja, vi gick upp mycket högre, eller bättre nu i andra. Åkte mer skridskor och jobbade hårdare och allt. Så ja, det är bra. Tack så mycket. Ja, tack själv.